Hej, nu ska vi titta på att klippa och infoga video i Screencast-O-Matic. Vi börjar med att importera lite filer och jag har valt att jobba med några klipp från i somras på Österlen när bonden samlar in sitt ensilage under en solig dag. Jag har bestämt ordningen och numrerat dem därefter, så jag börjar med att klicka på klipp 1 som kommer in på tidslinjen. Och jag väljer Edit, det vill säga redigera. Jag börjar med att titta på klippet och använder mellanslagstangenten som fungerar som play och paus. Jag väljer min första klipppunkt där jag vill ha in ett annat klipp. Jag väljer saxverktyget i verktygsmenyn. Drar ut och markerar det som jag vill ta bort från klipp 1. Kvar blir cirka 3 sekunder av mitt första klipp. Nu väljer jag Insert, infoga i menyn och väljer ett redan existerande klipp från mitt bibliotek i Screencast-O-Matic. Jag väljer klipp 2 och startpunkten för klipp 2 blir där vi är och infogar detta. När vi har klickat OK ser vi nu 2 klipp. Traktorn kommer lite närmare. Det är alltid bra att backa på tidslinjen och se hur klippen fungerar tillsammans för att hitta ett naturligt flöde i rörelsen. Man kan använda sig av piltangenterna för att röra sig fram och bak på tidslinjen. Det är lättare då att hitta exakt det ställe som man vill redigera. En gammal sanning är ju att de bästa klippen är de man inte lägger märke till. Nu är det dags för klipp 3 och där märker jag på en gång att jag har en del skräp att ta bort. Det vill säga mitt finger som klickade igång inspelningen på min mobiltelefon. Och att kameran rör sig en del i början som inte ser bra ut. Jag infogar klipp 3 och sedan vill jag hitta startpunkten för det. Jag väljer saxverktyget och backar i klippet för att hitta det jag ska ta bort. Jag tar mig fram till nästa ställe där jag tänker infoga ett nytt klipp. Gör på samma sätt som förut och väljer klipp 4. Och ser att kameran rör sig, det vill säga tiltar uppåt lite grann, och den biten vill jag ta bort. Jag använder saxen och tittar från början och ser att jag har missat längst upp till vänster där man kan skymta mitt finger igen. Jag klipper bort det också. Nu ska vi infoga sista klippet i denna lilla film. Jag väljer vart startpunkten för klipp 5 ska vara och väljer infoga i menyn. Det är ett klipp taget senare på dagen och jag noterar att Screencast-O-Matic talar om för mig att uppspelningen kan hacka lite grann medan programmet bearbetar klippet. Jag gör mitt sista saxklipp men använder symbolen högerpil mot ett streck som betyder att allt efter denna klipppunkt försvinner. Jag klickar OK. Nu vill jag ha en mjuk start och en bra avslutning och använder mig av transitions eller övergångar i menyn. Det finns mycket att välja på men jag tar det vanligaste, det vill säga fade in och fade out eller upptoning och nedtoning. Vi väljer upptoning från svart i början och nedtoning till svart i slutet.
När vi är nöjda sparar man som en videofil och namnger med lämpligt namn och publicerar i högsta kvalitet. Det var allt för nu.